Nu vill jag lämna över till Anne Udd från Region Halland som är samordnare i Kattegatts kustvattenråd som har lång erfarenhet bland annat från bakgrund som miljökonsult. Anne ska berätta om Kattegatts kustvattenråd och hur de arbetar. Är du redo, Anne? Ja, jag är redo. Nu ska vi bara lösa det tekniska. Jag försöker dela min skärm här, ska vi se. Lycka till. Skriv gärna frågor i chatten och så tar vi och samlar ihop det efteråt. Jaha. Det här var inte det lättaste. Ska vi se. Ida, du som klippar, kom in gärna och det är bra. Det känns som... Sitter du vid flera skärmar, Anne? Eller har du en skärm? Jag har en skärm. Är det så att du vill kunna se anteckningar samtidigt? Nej, det behöver jag inte. Nej, då kan det vara bra om du bara har öppet det fönstret med din presentation, din PowerPoint-presentation. Finns ja. Den, om du har den öppen på skrivbordet så går du in ja. I Zoom. Är du med i Zoom-applikationen eller Zoom på webben? Jag är Zoom på webben. Mm. Då kanske det kan vara att det är därför om du inte får upp den här lilla gröna knappen Share Screen. Jo, men den har jag. Men, den har jag, men då får jag bara upp en bild på dig. Det kan vara trevligt. Men för övriga mötet kanske det är mindre kul. Du får inga alternativ vad du kan dela på i den när, om du trycker på Share Screen. Ska jag se. Jo, nu fick jag här. Varför? Tack för hjälpen. Ja, men hörni, vad härligt att man kan lösa såna här problem direkt. Tack Ida och Anne. Ska bli spännande att höra. Syns min sida nu? Det syns perfekt. Okej. Då, som sagt, jag jobbar med Kattegatts kustvattenråd som samordnare. Och vi startade det här projektet, eller vad ska jag säga, samverkansprojektet 2016. Vi är ingen ideell förening, utan det här är ett samverkansprojekt kan man säga mellan de kommuner som är berörda av det här området, kustområdet. Jag kommer in på det lite senare. Men vi, genom ett samverkansavtal från 2016 så har vi ju kört på. Och vi följer de här cyklerna som finns i vattendirektivet på 6 år. Så att vi står just nu i begrepp och pratar med kommunerna för nästa cykel då i vattendirektivet. Alltså 2022 då börjar den, så att vi får till ett samverkansavtal för den perioden också. Ja, och så här jobbar vi. Vi har, det som vi liksom vill betona mest är ju vårt rådslag. Vi är ju ett kustvattenråd och då har vi döpt våra stormöten till rådslag. Och normalt sett så brukar vi ha minst 2 rådslag per år, men i år har det blivit lite tokigt som ni alla vet. Och vi har faktiskt lyckats ha ett rådslag nu. Förra veckan hade vi ett rådslag som var semidigitalt där vi hade alla medverkande på en plats. Och så hade vi en extra lokal i Ängelholm. Och vi hade även personer som anslöt digitalt från sina egna datorer. Så det lyckades ganska bra. Vi var drygt 40 personer som var med på det. Så även i dessa tider så går det ju att ha rådslag. Men det är klart inte lika kul som när man träffas fysiskt. Sen har vi då, när man då vill vara med i det här kustvattenrådet så är det öppet för alla. Det som krävs är helt enkelt att man anmäler att man vill vara med. Och att man liksom vill bidra till kustvattenrådets arbete. Så det, på det sättet är det att vi har ett anmälningsformulär eller man kan kontakta mig så får man då alla inbjudningar och får information löpande om kustvattenrådet. Och till rådslaget så bjuder vi då in alla som har anmält sig och även sådana som vi ser som våra referensorganisationer och grupper. Det är de limniska vattenrådet till exempel och olika myndigheter och sådär. Intresseorganisationer. Så de bjuds in också. Och sen för att få det här att rulla någorlunda så har Region Halland en arbetsplats för mig. Då. Jag jobbar 25% med denna samordningen. Och Som för att styra mitt arbete så finns en styrgrupp då där de här basfinansiärerna som vi kallar kommunerna för ingår plus
En representant från Länsstyrelsen ingår också i styrgruppen. Och styrgruppen jobbar ju med de praktiska frågorna mellan rådslagen kan man säga. Och se till att ekonomin funkar och sådär. Ja, sen så har vi en grej som vi kallar för initiativ. Som är en möjlighet då för de som ingår i Kustvattenrådet att starta aktiviteter och projekt. Men då har vi lite villkor för det, och det är att man måste vara mer än en aktör, och man måste då se till att de här aktiviteterna då höjer kunskapen och att vi dokumenterar det som görs och att det bidrar till vårt syfte. Jag ska visa det alldeles strax. Och sen har vi då också möjligheten att starta projekt, och då för att vi ska få till projekt så behöver vi ju finansiera det, och det har vi gjort lite grann de senaste åren. Vi har haft en till exempel strandstädningsprojekt och sådana saker som vi har då hittat extern finansiering för. Och sen det som står längst ner i mitten där som kanske vi tycker är det allra viktigaste, det är ju att vi kommunicerar och liksom håller uppe intresset och ja, försöker sprida information om vårt kustvatten då. Så det är ju det är den stora biten kan vi säga. Men för att återgå då till vårt syfte, och då har vi har faktiskt utökat vårt vad ska man säga, ansvarsområde jämfört med andra vattenråd, och det är att vi har ju även tagit in havsmiljöfrågorna, och det beror ju på att det, när det gäller kommuner, till exempel kustkommuner, så berörs man ju både av EUs vattendirektiv men också av havsmiljödirektivet och av havsplanerna, och vi tyckte att det kändes rimligt att vi utökade vårt syfte till att även jobba med havsmiljödirektivet, och även om vi, om man säger rent juridiskt sett, så är vi ju ett vattenråd enligt vattendirektivet, men det är ingen som har protesterat mot detta, så därför har vi lagt in det i syftet. Och när det gäller det geografiska området, här ser ni också då att vi har liksom vattenförvaltningsförordningen ser ni längst ner, och det är ju det normala när man jobbar med vattenråd, att man jobbar utifrån den, men vi har då utökat så vi även täcker in havsmiljöförordningen och havsplan, att vi tangerar den, och det beror ju mycket på kommunernas ansvar för planering och översiktsplanering även för havet då. Så den bilden har vi lånat av Havs- och vattenmyndigheten. Tack för den, säger vi. Sen då konkret, ja, jag kanske ska säga det också på förra bilden där. Rent geografiskt då så sträcker sig vårt område från och med Kungsbacka kommun i norra Halland ner till Kullaberg som är i nordvästra Skåne kan man säga. Och det följer gränsen för Västerhavets vattendistrikt, alltså den södra gränsen för Västerhavets vattendistrikt. Så att vi kallar oss Kattegat är ju lite grann en sanning med modifikation, eftersom Kattegat går ju en bit upp förbi Kungsbacka kommun. Så att, men det, vi tyckte ändå att det var så fint namn, så vi vill gärna ha det. Sen när vi jobbar då med konkreta frågor, så det blir ju väldigt brett när man jobbar med kusten. Dels är det ju kustvattnen, de här små vattendragen som leder ut direkt till kusten, och sen är det själva kustmiljön och stränderna, och sen är det ju havet, både det grunda havet och havet längre ut. Så att vi gjorde så för när vi satte igång det här arbetet att vi delade in vår verksamhetsplan utifrån fyra fokusområden. Och då det första fokusområdet, då tittar vi lite mer på det här området sett som en resurs för ja, en naturresurs och ja, en resurs för oss människor kan man ju säga då. Så där har vi med det här vad ska jag säga, allmänna intresset för att ha tillgång till kust och hav. Allemansrätt, men det kan också vara som recipient, eller man vill exploatera olika saker, fisket och så vidare. Det ser vi som kusten och havet som resurs då. Så det har vi haft några rådslag på det temat. Sen så har vi såklart klimatet som vi har haft flera rådslag kring. Vår kust innehåller ju väldigt mycket sandstränder.
Och jag har också då därför påverkats mycket av erosion. Och det är ju en svår fråga och en viktig fråga som vi försöker och sprida kunskap om så gott det går. Och även då att visa upp goda exempel och hur man kan jobba med de här frågorna. Sen jobbar vi med biologisk mångfald och där tittar vi även en del på det här med främmande arter och de invasiva arterna. Och det känner ni till de flesta av er. Men det sista fokusområdet är ju lite mer kopplat kanske till kommunernas roll i vårt kustvattenråd. Det här med att planera och försöka hantera frågorna som rör kusten och havet. Och när arbetet med havsplanerna pågick som mest intensivt så hade vi faktiskt idéer också om att vi eventuellt skulle försöka få våra kommuner att samverka kring det här med blå ÖP och sådana saker. Men det, så långt kom vi faktiskt inte, utan några kommuner har gjort översiktsplanering för havet men några har inte hunnit än. Och det känns som att det är en ganska svår fråga för oss att hantera, att få samtliga våra 7 kommuner att samordna det här. Men ja, på sikt kanske det är ett bra sätt. Vi är ju lite inspirerade av Bohuskusten i det här fallet då. Ja, och som jag nämnde innan så har vi det här med initiativ och förslag då till aktivitet och åtgärder. Vi brukar normalt sett alltid ha ett pass på våra rådslag när vi tittar på Kustvattenrådets möjligheter att lyfta olika frågor. Och även då, det kan ju ha kommit in initiativ i perioden mellan rådslagen då som vi lyfter och vill ha lite diskussioner om, eller när man kanske kan hitta nya samverkansparter och sådana saker. Och vi brukar också göra en uppföljning i samband med rådslagen om det som är gjort, vilka initiativ som är genomförda och sådär. Annette, 2 minuter kvar. Ja. Sen så har vi gjort en tidplan då för vårt handlingsprogram som omfattar hela förvaltningscykeln, så att vi reviderar givetvis den då efter besluten på rådslagen och ibland även efter beslut i styrgruppen när det är nödvändigt. Det kan ju ibland kommer det ju få möjligheter att söka finansiering med ganska kort varsel, och då brukar vi kanske ta det direkt i styrgruppen och möjligtvis remittera ut det till vissa medlemmar och så. Men ofta så tar vi det besluten på rådslagen. Och sen är det nu några exempel här på initiativ. En del är genomförda, en del är halvt om halvt genomförda, en del är på gång kan vi säga. Och ja, jag går inte in närmare på de här olika projekten, men ni kan ju kontakta mig om ni vill veta mer om de här olika delarna då. Just när det gäller marinpedagogik så är det ju kanske främst de här frågorna som handlar om aktivitet under Västerhavsveckan, och sen Vatten i skolan kallar vi ett initiativ som egentligen är lite bredare. Vi tänker oss mer pedagogik i allmänhet kring kust och hav. Och sen när det gäller strandstädning så är det ju ganska mycket pedagogik. Men det är ju inte direkt kopplat till naturresursen utan mer hur vi beter oss. Ja, och sen är det här finns en lista då på hur vi kommunicerar. Och vi har också ett nyhetsbrev som man kan prenumerera på om man kontaktar mig. Och det brukar vi skicka ut 2 till 4 nummer per år kanske. Så det är ingen sån mejlbombning, utan det är när vi har något viktigt som vi vill framföra. Så ja, det var nog det jag hade att säga. Stort tack, Anne. Otroligt vilken bred verksamhet ni bedriver. Det finns en massa intressanta pusselbitar i det här tror jag som för alla vi kan lära oss av. Det har kommit in en fråga här från Maria Bodin. Jobbar ni över landsgränserna, det vill säga Danmark? Ja, alltså när det gäller just det här Vatten i skolan så har vi försökt att få till en samverkan med Själland. Men vi lyckades inte komma fram med det. Och nu har det legat vilande ett tag. Så att jag kan inte säga att vi har någon samverkan just nu. Så, men det är ju såklart jätteintressant med tanke på vårt läge. Och Västerhavsveckan pågår ju delvis även i Danmark. Men där är det inte vi som är spindeln i nätet. Utan
det är ju Västra Götalandsregionen som har de kontakterna. Men vi skulle jättegärna vilja samverka mer med Danmark. Och Elinor från Naturum Öresund, hon frågar, hur startade ni upp? Varifrån kom idén och vem eller vilka tog initiativet? Det var kommuner i Halland som tog initiativet 2015 kanske. Och då frågar man även, eftersom Västavets vattendistrikt går liksom ner i nordvästra Skåne, så frågar man även kommunerna där. Och då var det ett projekt där man då försökte hitta ett sätt att samverka som då ledde till att det här kustvattenrådet bildades 2016. Så det är egentligen, jag tror det egentligen är Falkenbergs kommun kanske som är den som initialt tog det här initiativet. Och så kom det en fråga från en kollega här. Kan alla som är medlemmar i rådet ta initiativ till olika projekt? Ja, det kan man. Men man kan alltså inte ta ett initiativ som bara berör ens egen organisation eller vad man nu. Utan man måste vara minst två aktörer som tar ett initiativ. Det är ju lite grann för att man inte ska. Ja, det är ju lite grann för att den här idén om samverkan ska liksom funka. Att inte man bara lyfter sina egna frågor då. Sen från Kristin Bertilius, är det fler än Ann som är än du som är avlönad för att arbeta? Du skrev ju 25%, det är ju inte så mycket arbetstid för att arbeta med aktiviteter och initiativ. Hur har gensvaret varit? Vi har ju kunnat anställa på, alltså, personal när vi har projekt som är finansierade, där vi kan betala lön så att säga för den som driver projektet. Men det har främst handlat om de här strandstädningsprojekten då. Så vi är ju kanske inte så där jättebra på att söka projektpengar. Det är väl en grej som vi behöver bli bättre på. Spännande. Där finns det alltså potential för alla som söker samarbeten, den frågan. Annelies frågar, alla kommuner ingår väl i vattenråd? Är det så? Vet du det, Anne? I vårt vattenråd? Eller? Ja, i vattenråd generellt. Det finns ju på många platser i landet. Ingår alla kommuner i vattenråd? Jo, men jag tror nog att de flesta, alltså den erfarenheten jag har från Halland och nordvästra Skåne, så är ju kommunerna aktiva i de limniska vattenråden också. Men kanske inte på samma, alltså beroende på vad man har för typ av organisation, så kanske kommunen har olika roller. En del är kanske lite mer nätverksorganisation, och då kanske kommunen stöttar med någon administrativ resurs. Och ibland är det ju förtroendevalda som sitter i vattenråden. Så det är ju hemskt olika egentligen, tror jag, beroende på organisationsform. Just det. Tack, Ann. Fantastiskt intressant. Om man googlar på vad ni gör så kommer bland annat upp en strandstädning ni genomförde här i augusti, där alla som fyllde en hink med strandskräp fick en belöning. Vad var det för belöning egentligen? Det berodde på var de här hinkarna delades ut. Det var det på kaféer och sådär, så var det ju en fika. Och sen i något läge, någon arrangör, så var det nog en glass. Vilken otroligt bra morot för strandstädningsaktiviteter kan vi inspireras av, kanske. Ja, fast det var väldigt många som protesterade mot belöningen. De tyckte att det är klart vi strandstädade, vi vill inte ha någon belöning, vi vill strandstäda ändå. Så det var lite sådär dubbelt. Vi trodde att vi ville ha en belöning, men de flesta tyckte inte det behövdes.